the bones of time within your prime. Didn't you? Oh, people call, say beware a doll. You're bound to fall, we thought you were old. Kidding you. You used to laugh about everybody that was hanging out. Now you don't talk so loud. Now you don't seem so proud about having to be squashing around for your next meal. Oh, how does it feel? Oh, how does it feel to be on your own with no direction? Maximilian, like a rolling stone, Anders! Jag tycker det är så ball för människa, som Bob Dylan, Husqvarna och allting. Du, jag måste bara säga en sak till dig, Seb. Jag älskar det, du tog fram munspelet här på slutet. Och du bara måste säga att det är skillnad från många. Du slänger ut en bombmatta med kärlek av toner. Du kör på ditt sätt no matter what. Men jag har en fråga, låt oss säga, jag tänker på din klädstil här. Låt oss säga att du skulle ut på världsturné och du hamnar som förband till, låt oss säga, Bob Dylan. Yep. Kommer den garderoben endast bestå av typ en uppsättning och en hatt? Ja, det står endast av en hatt, för det hade nog gett mer tittare, tror jag. Nej, skicka saker. Du gör två väldigt viktiga saker. Där fick du, Anders Magge. Du bjuder på kov, Maximilian. Du bjuder på kov. Absolut. Du utbildar också den unga publiken, de unga tittarna. Så att de får, kanske om de inte visste innan, titta upp vem fan Bob Dylan var. Som är kanske en av de viktigaste figurerna vi har haft i musikhistorien. Ja. Okay? Tack för det också. Tack för att du visar ögonen och tar solglasögonen bort. Släng dem. Alltså, de är snygga, men jag vill se dina själen i ögonen. Förstår du? Ja. Tack. Okay. Ja. Nej, men jag gillar den här låten och jag gillar er allihopa. Det här är djupet som du har pratat om. Ja. Tack.